Hej på er! Nu ska vi till ängen och leka med Milo. Så, ja. Vi ska få se när han leker lite och sen när vi kör lite små övningar med han och så bara. Så vi får se hur lång den här videon blir, men den blir nog inte jättelång, men ja. Så att häng med till ängen! Han vet vad som gäller nu. Kasta den nu då. Alltså kom då. Kom. Down a winding road. There were days I felt like letting go, but you only got one life. I'm gonna give it all this time. This is it, I gotta start living. I don't care what people are thinking. I know now what it's all about. Afraid of going my own way.
just gotta grab it. I'm letting go of all my doubts. Hello, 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 here I am. Welcome to my life. Welcome to this world of mine. Hello, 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 do it my way. Driving in the fast lane. Living out loud. Welcome to my life. Welcome to my life. I'm ready, there's not a thing that can stop me. I'm gonna run at this one out. Tiden går, men oftast har jag roligt och känns allting bra. Idag är en bra dag, idag är det bra. Tänk om man satte allt i perspektiv. Man kunde vara fattig och sjuk i ett annat liv. Inte ha några vänner, familj eller någon hund. Ingen som bryr sig om jämför sig och mäter om så i hemlighet. Men om vi slutar mäta oss med det som har det bäst, skulle vi nog märka vi lever i en fest. Jag har det bra idag. Jag har det bra idag. Det är en vanlig dag. Och jag har det bra. Jag har det bra idag. Jag I wanna lay by your side.
Nu tar hästen den. Runt. Han bara, nej, den är min häst. Han la sig typ ner när han tog den. Det här måste se snabbt. Sitt. Bra. Nej, stanna där. Stanna. Oj. Den kom långt. Ja, den kom jättelångt. Jag får nog kasta så istället. Milo. Kom här. Kom här. Inte till husse. Kom här. Hit. Milo. Ska jag leka med dig? Det är det du vill. Kom här. Lite längre. Kom här då. Är så valpig. Kom hit. Hit. Milo. Kom hit. Kom hit. Kom. Ja, han har full fokus på leksaken. Milo. Därför. Då gör vi så här. Vänta. Klipper vi här. Men du skojar. Milo. Ja. Du är helt ofokuserad idag. Sitt. Med Sicko. Hallå Sicko. Kom här. Vi gör så här först då. Ja, du är duktig. Stanna där Milo. Hit. Kom här. Milo hit. Milo. Kom hit! Milo. Ja, du vet att du körde dem och han lyssnar på dig. Här, vi byter. Det är dig han lyssnar på. Sitt. Ja, det är klart att han lyssnar på mig. Jag är med honom varje dag. Mm. Hej, Chico! Hej! Hej, killen! Hej! Lätt att träna när du kommer sitta på. Ja, försök att få Milo, du vet, som han sätter sig bredvid. Du vet det här tränandet vi... Ja, men det är inte så lätt att få. Nej, jag vet. Man gör det med mig ibland. Milo, sitt där. Nej, kom. Sitt. Och så håll liksom, visa honom så att han ska in till dig liksom. Här. Vill du ha här? Ja. Yeah. Här. Sitt. Nästan. Så ja. Kör lite ligg också med honom då. Ligg. Ligg. Bara fokus på din hand. Kör lite det här typ att han ska stanna och han ska komma så att du går en bit ifrån. Stanna. En bra bit ifrån tänkte jag typ. Nu kommer han. Nej, kom hit. Sitt. Stann. Hallå, Milo. Milo, stann. Stanna. Stanna.
För om det ändå bara, får han inte förstå. Ta bara en liten bit i taget då. Så han får lära sig det på nytt igen. Stanna. Och så stopp och vänd dig om. Stanna. Milo. Du. Här. Han heter efter godisen. Jag har godiset i handen, ingen annanstans. Nej. Jag får testa en sak en gång. Jag vill bara se om han hittar mig, om du håller den. Så kan du säga lite att jag typ ska gå och gömma mig eller någonting. Så får du bara stanna. Koll på honom. Så får du försöka berätta att jag ska gå och gömma mig. Han hänger med. Ja, jag tror de hörde dig. Nej, stanna sa jag. Nu ska Linnea gå och gömma sig, hade hon tänkt. Eller gömma sig och gömma sig. Men nej, sitt! Sitt. Och sitt. Och han börjar prata direkt. Han bryr sig så mycket. Tyst! Leta efter henne. Milo, hit! Kom hit! Vad säger du? Milo? Först ropar hon någonting och sen så säger hon... Då har vi haft lite kul med Milo här då. Då ska vi hem igen och så ska jag sätta mig och redigera den här videon helt enkelt. Så tumme upp om ni vill se fler och vi vet att Milo var inte riktigt fokuserad idag och sånt. Men hundar har såna dagar också. Så att ja, tumme upp det här klippet och glöm inte att prenumerera och sånt. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!